Tjena Oskar! Tjena! Idag är det söndag och vi befinner oss faktiskt inte hos oss idag. Nej. Utan vi är på din natursköna Valda Golfklubb. Det är vi. Min hemmabana. Ja, inte min. Inte din. Nej. Vi ska idag benämna och prata om någonting som jag vet du får en väldans massa frågor om. Det är wedgar och det är lite slipningar och det är bounce. Ja. Vad är skillnaden mellan slipning och bounce? Många tror att det är samma. Ja, nej, men lite så. Vi har gjort ett avsnitt på det innan där vi använder Titleist Wedge Fitting App. Yep. Men nu så tänkte vi försöka baka in lite mer hur det faktiskt funkar på banan när vi har lite andra förutsättningar och så vidare. Vad har vi med oss idag? Men vi har 58-gradare. Vi kommer jobba med. Här snackar vi alltså olika grinds, det vill säga slipning på sulan. Då har vi Titleist S-grind, K-grind, T-grind, M-grind och D-grind. Så vi har alltså alla är 58 grader. Ja. Och det är Titleist SM10. Ja. Vi har 5 stycken med 5 helt olika slipningar, olika bounce. Precis. Så att vi går från 4, 8, 10, 12 och 14 i bounce. Så ganska stor skillnad till exempel då från 4 och 14. Ja, det är 10 ungefär. Ja. Så jag tänker vi ska testa det idag, se vad skillnaden är, vad som eventuellt är bra, vad som är dåligt. Och så ska du försöka hjälpa dem där hemma att hur man ska tänka när det kommer till bounce och grinds och så vidare. Så vi börjar egentligen. Yes. Vi har lite bollar här. Jag tänker att vi leker att jag är... Du är någon där hemma. Jag är någon där hemma som inte egentligen har faktiskt en aning om. Nu befinner vi oss på Valda. Ja. Ganska sandigt, ganska hårt i backen. Ja. Ett läge med ganska kort flagga. Ja. Där. Ja. Nej men egentligen det jag skulle vilja börja med att säga det är ju först intervjufas med dig egentligen. Nu känner jag till dig ganska bra, men brukar vi ta mycket torv? Nej. Nej. Du är ju en spelare som tar ganska lite torv. Ja. Skulle du säga att, har du spelat olika bounce och grinds innan? Alltså jag är nog ett typexempel. För att jag har liksom bara köpt wedgar på känsla. Jag har aldrig funderat så mycket på... Jag har spelat Wookie, så har jag alltid spelat M-grind. Yep. För jag tycker den är ganska god, för just man kan lofta upp ganska mycket. Du kan lägga det på tån och så vidare. Men jag har liksom inte egentligen jobbat så mycket med det, utan jag har mest bara med den här blir nog bra. Står det 13 eller står det 8? Det är kanske inte så noga. Nej, men där har vi M-grind dubbelslipad. Ganska bra allround-klubba för just 58. Ja. Likadant D-grind, likadan, lite mer bounce på den. Men om vi säger så här då, vi börjar med, jag tänker att vi går nerifrån och upp idag. Så du kommer få den nya grinden här nu från Titleist 04T. Har en liten aning om att han kanske hette L tidigare. Ja. Så ganska lite bounce. Får vi se vad du tycker och tänker om den. Och nu slår du ju med lite öppet blad. Ja. Men där kom jag ju ner väldigt tydligt i backen. Ja, korrekt. Det gjorde du där med. Där kommer jag verkligen ner väldigt mycket med backen. Eller i backen. Var det en sån här duff? Det är det man brukar kalla duff. Sen är det ju väldigt porös mark här på Valda. Så wedgar är inte alltid helt enkelt. Men där har vi slagit 3 slag med den. Ja. Nu får vi den som du brukar använda dig av då, M-grind. 8 i bounce på den. Och när vi pratar bounce, vad pratar vi då, André? Vi pratar vinkeln väl mellan topplinjen och den högsta punkten på baksulan. Precis. Ser vi att bollen kommer ut lite lägre, eller hur? Ja. Den var nästan en kopp. Kommer ut ännu lägre. Ja, men det är bra. Vi behöver några sådana här slag för att göra detta så bra som möjligt. Lite sås på den. Vad känner vi någon skillnad? Jag tycker den är ju lättare att slå. Den är lättare att slå, men inte mycket lättare, va? Nej. Sen ska vi tillägga att vi har standardlive på allting idag. Jag vet inte, vad spelar du själv? 2 flat ungefär. 2 flat. Ja. Yes. Vi går vidare. 5810S. Enkelslipad sula. Kanske inte så supermycket för att vinkla upp, men jag kan tycka att den här ligger ganska schysst när man vinklar upp den i alla fall. 10 i bounce. Ja, men den kände jag tog jag gott. Ja.
den tog vi inte så gott. Nej. Bra fråga. Där kanske det blir så här att man blir lite orolig för att slå ner marken eftersom jag duffat tidigare. Känner du att det blir en liten distans från leading edge till backen när den blir enkelslipad? Ja, men det kan jag tycka. Alltså någonting här nu gjorde att jag vågade inte alls egentligen gå ner i marken. Nej. Och det här, när man kommer till intervjufasen och man gör en wedge fitting, använder vi 58 och loftar upp det mycket, ja då kanske man tittar på en lite mer dubbelslipad. Använder vi den väldigt mycket med rakt blad, ja då behöver vi inte kanske titta på en enkelslipad utan då tittar vi mer på vilken bounce det skulle hjälpa att ha. Ja, men jag loftar ju nästan alltid upp mina. Precis. Så att jag tycker det räcker där. Vi går på 12D. Det är väl en av de mest sålda wedgarna från oss i wedgefittingen inomhus. Den där duffar du faktiskt lite. Men den blir helt okej ändå, eller hur? Den duffar, jag ser du. Ja, det lät inte som en riktig klick i bollträff, det gjorde du inte. Men... ganska enkelt, eller hur? Ja, men det här känns ganska behaglig. I alla fall på den här typen av slag. Ja, vi ser riktigt hög en gång nu då. Vi tar en till med lite mindre handled. Ska du ge mig svingtips här också? Nej, men en hög. Det kan jag behöva. Du ser, här använder vi bouncen. Slagen blir ganska schyssta oavsett hur man tar den. Felmarginalen blir ju mycket större när vi har lite mer i bounce. Ja. Sen är det ju beroende på hur slår vi bollen. Är vi en spelare som slår väldigt mycket ner på bollen, då vill vi ha mycket bounce. Ja. Slår vi ganska flackt så klarar vi kanske av en mindre. Och det är lite vad man gillar själv där. Men högsta bouncen 14 i K-grind, det är den breda sulan. Det är den här som jag tycker är så himla svår att titta på. Jag kan gilla den. Jag tror aldrig jag ens har slagit den här. Nej. Generellt sett så kan jag tycka att när vi pratar olika bounce och så vidare, när vi får en sula som K-grind, och likaså det jag sa när vi gick från 12an eller om det var 10an, jag kommer inte riktigt ihåg, men det var när vi gick från 4an och uppåt i alla fall så märkte vi att bollflykten blev lite lägre. Ja. Det beror ju på att vi kan ta den lite flackare, för vi gräver inte lika mycket. Ja. Då träffar vi lägre ner i bladet. Den kommer ut lågt med lite mer spin. Men där tar du riktigt fint. Sen finns det ju, nu står vi med Titleist wedge här idag. Finns det märken som gör med high toe till exempel? De wedgarna, där har vi flyttat seget lite längre upp. Och då pratar vi alltså tyngdpunkten i klubban, vilket gör att vi får en lägre bollflykt även där. Men hur funkar, jag tänker typ som K-grind då, som är ganska, vad säger du, singelslipad. Ja. Och ganska mycket bounce. Alltså, skulle du säga att det här är en bra klubba som jobbar med mycket med upp? Alltså vinkla upp bladet, eller är det här... Min känsla är att du ska slå så mycket square med en sån här klubba. Det håller jag med dig om. Är helt riktigt. Jag skulle säga att hade man haft K-grind i typ en 64 grader, jäkla guldklubba. Men du ser, de här distanswedgarna, typ 20 meter, blir ganska enkla här. Ja, men jag måste faktiskt säga att jag tror att det är första gången jag slår en sån här typ av wedge. Och det här kändes faktiskt mycket lättare än vad jag trodde. Nu har vi satt bak den lite på bakfoten också, ska vi se vad det ger. Härligt. Jag skulle vilja se dig lofta upp den ordentligt, slå den högt en gång. Jag kommer under va? Vi tar en till. Nej, du har ingenting. Nej, det var ju synd. Nu har vi hamnat i en bunker. Ja. Och hur ska man tänka när det kommer till bounce, grinds och så vidare när vi är i bunker? Nej, men hårdhet på sand vi spelar i normalt sett. Sen även här är vi branta, är vi flacka in på bollen och så vidare. Ja. Loftar vi upp klubban, loftar vi inte upp klubban och så vidare. Ja. Nu har vi lite koll på det. Om vi kollar på det tidigare läget som vi hade innan, tyckte vi nästan att mer bounce var att föredra. Ja, men förvånansvärt, ja. Vi ska se vad som gäller här. Så jag tänker faktiskt att vi börjar med den som jag tyckte presterade bäst på förra läget. Ja. 14 K-grind. Då har vi ett ganska tajt läge. Precis, så här ska vi lofta upp klubban, slå den ganska högt. Inte särskilt hög, men okej.
Mycket trevligt. Bra. Känns ju lite som att jag duffar den ändå. Ja, så det är väldigt mycket sula. Ja, vi träffar nog baksidan på sulan lite grann. Ja. Vilket är helt normalt. Vi gör så här en gång. Så, och så tar vi en volt till. Fick du 12D av mig. Ja. Rundad sula så att vi slipper bakkanten på den. Också lite bakkant där. Ja, faktiskt. är det. Tar en till med den wedgen så tar vi en sista här sen. Den fick vi tag i. Ja, den där är sådär. Ja. Vi tar... den tar vi. 08M. Testar vi där. Ja, men vad skulle du säga är din styrka, André? Är det bunkerspel eller är det närspel överlag? Det är nog närspel överlag så att säga. Så bunkerspelet är det vi vill ha lite mer hjälp med i så fall? Ja, men lite mer stabilitet kan jag väl känna. Japp. 58 är en klubba som vi använder ganska mycket i bunkern. Ja. Den här kommer ju ut mycket, mycket trevligare. Ja, men den känner jag som hade jag lite mer kontroll på. Precis. Du ser, den där blir inte så pjåkig även fast den är dåligt träffad. En sista där då. Mm. Jag försökte kväva på morgonen. Men den blir ändå okej. Den kan gå i. Så, då har vi slagit lite bunker. Vi har kommit fram till någonting här. Vi ska slå lite tajta lobbar också, tänker jag. Ja. Så att vi får verkligen allting. Men om du ska säga en keypoint för oss andra att ta med sig när det kommer till tänka på grinds och bounce i bunker. Ja. Hur lägger du ner sulan? Har vi mycket problem med att lofta upp och vi tycker det är jobbigt, det ser konstigt ut. Vi kör med square blad. Då är K-grind eller S-grind att föredra. Ja. Beroende på bounce och så vidare. Men loftar vi upp den så skulle jag säga rundad sula M eller D-grind. Men sen är det också så här. Vi skulle kunna ha en sula för vardera läge. Men riktigt så bra ska vi inte ha det. Utan vi måste komma fram till vart är det vi behöver mest hjälp. Yep. Bra. Men bra, vi tar oss vidare. Yes. Right. För mig, för ganska många golfare kan jag tänka mig att vi står i ett mardrömsläge. Vi har tight läge, vi har ganska hård fairway, tight flagga och bunker. Finns det någon klubba i det här läget som skulle kunna hjälpa mig? Absolut. I sätt till grind, bounce och så vidare, det vi pratar om. Absolut. Om detta är nu det värsta läget vi kan tänka oss på banan, vi är rätt okej i bunker, rätt okej på de här vanliga slagen, så skulle jag börja med 14K och bara slå den med rakt blad, slå den som ett helt vanligt golfslag med lite kortare sving bara. Studsar, blir ganska bra. Behöver inte ens slå den så mycket högre än så. Nej, den hade man ju tagit faktiskt. Ja. Sjukt användbar klubba om vi har lite problem med de här slagen. För den där träffar du inte helt 100, men du är inte i bunkern. Men det här är ju också så här, för att göra det enkelt för dig. Rakt blad, bara fram och bak. När vi har en klubba som vi behöver lofta upp och grejer, ja, då behöver vi göra likadant varje gång. Det kanske klurar till det för många. Så 58, 14K. Där har vi den. Den är, ja. Nej, men den är ett alternativ. Sen skulle jag säga så här. När man har sett hur du har slagit här idag så skulle jag ge dig den här klubban. Det är 08M. Det var den som fungerade sjukt bra i bunkern. Här gillar ju du att lofta upp klubban lite. Och då kommer vi använda bounce på ett helt annat sätt. Om vi inte gör så. Ja. Bra. Lite lättare att få upp i luften när vi kan lofta upp den lite grann. Just att vi vinklar upp bladet. Ja. Mycket bra. Men skulle man säga så här då, kort och gott. Vilken wedge skulle vi rekommendera här? Jag skulle säga, om man tittar på alla tre lägen vi har tittat på idag. En klubba som faktiskt har gjort det väldigt enkelt för dig i alla lägen. Bara chip, max 2 putt. Vi kommer därifrån med sämst bogey. 58-14K. Det är den som har varit enklast. Sen för att rädda de här paren och komma riktigt nära och sen kanske riskera lite, så är det 08M som presterar bäst för dig. Helt enkelt. För skojs skull så vill jag att du tar någon med T, för det är det man tror att man ska ha när man spelar Valda och det är hårt i backen och man ska lofta upp klubban och så vidare. Det här känner man ju, alltså den ligger ju fruktansvärt tight. Ja.
Och den hämtar vi i bunkern. Men det är som, alltså jag får ingen hjälp här av bounce, för den är ju borta. Ja. För jag har ju alltid tyckt, alltså någonstans så kollar man på T-grinden. Alltså den är ju sjukt trevlig när man bara står så här. Sjukt trevlig. Men fan vilken skillnad det är. Men jag skulle säga, slå slaget. Jag vill att du tar ett slag till med den. Och så sätter du bollen på främre fot. Så att vi inte står med den på bakfoten. Och så lite mindre viktförflyttning framåt. Så du står ganska neutralt. Så blir det skit ändå. Det blir fortfarande duff. För där måste vi komma fram och kunna använda den lilla bouncen som finns. Men varför göra det så svårt? Ja, det är... Men det känns ju som jag verkligen hugger. Ja. Nej, jag skulle säga... Och sen är det någonting som många tourproffs... Man tror att de gör oftare. Det är att byta grinds från vecka till vecka vilken bana de spelar. Ja. De flesta använder samma förutom det Open-veckan som är lite annorlunda. Men det är typ enda gången de byter. Så jag skulle säga, ja, men hamnar vi i 14K här så kommer du vara i 14K på Mölndals golfklubb imorgon också. Eller vart du nu spelar. Ja, men intressant. Vi har testat lite olika lägen. Jag har fått faktiskt en helt ny upplevelse i form av wedgar och överlag. Jag har som sagt alltid tidigare bara spelat med 08M. Det som har funkat lite olika, eller det som har sett bra ut. Precis. För mina ögon. Ack så viktigt. Men återigen kanske värt att påpeka det att har ni frågor om wedgar, har ni frågor om bounce, grinds och så vidare. Ta kontakt med oss, maila oss, chatta med oss. Ta kontakt med Oskar, han är expert på det här. För man kan komma långt i dialog också. Bästa är såklart att bara komma in och besöka oss. Ja, absolut. Så vi har gått igenom lite wedgar. Ja. Hur man kan tänka, hur man kan jobba med olika bounce och grinds idag helt enkelt. Toppen. Vi syns en annan gång. Ja. Förhoppningsvis nästa söndag. Ja, såklart. Det gör vi. Ja. Tack så mycket för den här gången. Ha det gött. Hej.